jag måste röra mig så jag inte växer fast. Så då tänkte jag, vad kan vara bättre för en lat jäkel som gör en cykel? Man sitter ner samtidigt som man rör sig. Ja. Alltså, det är något att ta fasta på. Så jag vill idiot cykla till jobbet. Fan, så gör inte det, tjejer. Fan, det gör jätteont. Ja, och vi säger så här, fläsklätt kan man ha på fler ställen än i ansiktet. Alltså, det är inte så ont. Fan, så var ont i jobbet. Ja, det var hem. Och så tänkte man så här, vad har jag gjort som gör så himla ont? Va? Då blir man lite nyfiken, jag tänker jag får fan gå till läkare. Men det hade jag inte råd när jag började på djup.